ju Globalen som är en butik i Uppsala som säljer rättvis handelprodukter från alltså hela världen. Det här är en av produkterna, Afrikaffe, som faktiskt var en av de första kaffe, alltså rättvisemärkta kaffet som kom till Sverige. Om man köper det här kaffet istället då för att köpa någon vanligt märke liksom, så hela produktionskedjan sker i Tanzania, vilket alltså från att man odlar kaffe liksom plantan till att man gör alltså förädlare, så hela fabriken finns där liksom. Men det är kul att medverka när det är så här mycket andra organisationer som också har samma idéer och samma tankar. Hej, jag heter Åsa. Jag driver ett företag som heter Emosa Fairtrade Design. Vi är här idag för att sälja hantverk från södra Afrika. Vi har ljus som man kan återanvända som ljuslyktor. Och så har vi våra populära poppis som finns på bilden här, eller på väggen här. Ja, idag är det vanlig marknadsdag. Nu står jag här och säljer produkterna och försöker marknadsföra företaget. Så. Och webbshoppen speciellt så att folk går in på den och handlar mera sen. Ja, det har gått bra idag faktiskt. Jag hade inte jättestora förväntningar för det är första gången jag är med. Just här i Uppsala, faktiskt trots att jag är baserad i Uppsala. Men... Jag säljer alltså tanzanska tyger som heter kangas och betyder tyg på swahili. Vi säljer till förmån för barn i norra Tanzania som behöver skoluniformer för att få gå i skolan. Vi har hjälpt ungefär 10 stycken barn hittills. Vi har inte hållit på så länge. Ja, det är helt ideellt då. Men vi har planer på att utöka det här och kanske till och med så här, starta en ungdomsgård. I Bunda som byn heter i stan. Yes. Ja, hej. Mitt namn är Kjell. Jag arbetar inte egentligen, men jag är här för Svalarna Indien Bangladesh som är en biståndsförening som håller till i Lund. Nu är jag här och sprider information om Svalarna. Och det var kanske bra respons på mig sen. Det var mycket intresse. Så det är kul. Jag heter Camilla och jag jobbar volontärt för en förening som heter Kids Future. Om man är ute och reser i Thailand så kan man också gå på trekking tillsammans med Rädda befolkningen. Se hur de bor och bo i byarna och träcka upp i djunglen. Detta ligger uppe i Chiang Mai men på gränsen uppe mot Burma. Så det är någonting som jag rekommenderar. Ja, precis, för nu vet jag inte vad jag ska säga mer än det. Märkningen innebär att de som jobbar får en premie så att de ska kunna utveckla sin odling och så att de ska kunna, alla, och man har inte barnarbete och liknande, och att man ska kunna ordna sig fackligt. Om man nu inte skulle följa det så blir man ju av med märkningen. Det har hänt. Det har hänt att man upptäckt barnarbete till exempel. Framförallt har varit ett fall i Sydafrika. Och då var det främst att just för att deras föräldrar faktiskt hade dött. Så det var bara barn kvar. Och då är det en jättekänslig fråga. För då i sådana fall så brukar man ju ofta arbeta och försöka få det på något vis att hjälpa dem framförallt. För att det är en utsatt situation. Det finns bara barn som bor här och jobbar här. Och då det är ju en jättesvår situation. Men nu vet vi att de har i alla fall fått tillbaka sin märkning och att det fungerar igen. Så det är jättekul. På sätt och vis att det är viktigare att vi hjälper andra länder att utvecklas så att de kan göra så att vi tillsammans kan göra någonting åt miljön än att vi köper kravmärkta lokala grejer. Och sen så gör vi kanske någonting åt miljön medan de förvärrar miljön så att vi fortfarande kommer, den här obalansen kommer finnas. Så att vi tillsammans kan hjälpas åt och rädda miljön, för det är ju också en viktig fråga idag. Jag vill bara visa att det finns och få folk att köpa Fairtrade så att det blir en större efterfrågan och så att fler bönder får sin lön och fler bönder känner att det här är ett bra alternativ och ett säkert alternativ. Det här är vår utställning, det är en fotoutställning om rättvis handel i Bolivia. Några av de här som vi visar, som vars varor man kan köpa här i Sverige, som kommer ända från Bolivia hela vägen hit. Till exempel använda en typ av träd
som ger näring till en annan typ av träd, och så använder man sig av de olika växterna istället för att använda till exempel bekämpningsmedel som man måste göra i en monokultur när det bara är en sorts planta. Och all odling är ekologisk också. Helt och hållet naturligt. Så här ser kaffebönorna ut innan man har rostat dem. Och så måste man torka dem ute på nät. Här. Och det här är Anna Maria, och hon berättade att tidigare så var man tvungen att skala bönorna hela nätterna efter att man hade plockat kakao eller kaffefrukterna. Men nu har de skaffat en maskin med sin Fairtrade Premium. Det är ju skitbra. Mm.